2017 har varit en klang- och jubelföreställning för den danska grisproduktionen. Intjäningen har inte varit så hög sedan 2001. Foderpriserna har varit gunstiga samtidigt med att vi har fått en hög pris för vårt kött och för de små grisar som vi har exporterat till Tyskland. Och varför har det blivit ett högt pris på smågrisarna nere i Tyskland och Polen? Det är för att det har varit mangel på smågrisar, är mangel på smågrisar i Polen och i Tyskland. Och våra danska producenter av smågrisar är långt mer konkurrensduktiga, är långt mer effektiva än de tyska och polska kollegorna. Det är inte konstigt att griskongressen i Herning, som samlat rekordmånga deltagare, flödar av optimism. Förutom den goda ekonomin så faller användningen av antibiotika samtidigt som griskött med välfärdsmärkning vinner terräng i de danska butikerna. Men det finns ett stort mörkt moln på horisonten, den afrikanska svinpesten som nu har nått till Polen. Svinepest är nog den största trusseln mot dansk svineproduktion överhuvud, och därför vill vi ta alla medel i bruk för att förhindra att vi får svinepesten in i Danmark. Det gäller vask av bilar vid gränsen, det gäller upplysningskampanjer, det gäller information till utländska medarbetare. Vi vill göra nästan allt, eller vi vill göra allt vad det står i vår makt för att förhindra att vi får svinepest i Danmark.